Välkomna till Bandjournalen denna söndag, några dagar innan jul. Och här så kommer vi förstås att ha de hårdaste paketen. Det kommer handla om en resa från rättegångssalar i London till skivsigneringar i New York. Och så förstås en hel del musik. Och vi börjar med affärerna. Jeff Fura, det är ett jäkla bra namn för övrigt, som jobbar på Universal som en av boxcheferna där. Han var nyligen i podden Three Sides of the Coin, och för er som har sett The Q&A från Las Vegas vet att det fanns mycket som han hade att berätta. Men vem kunde tänka sig att han inte hade mer att berätta? Det så gav han oss en inblick i boxarnas framtid, att de kommer att finnas ett par år framåt i tiden, det visste vi. Jeff avslöjade också att det som Alive-boxen var egentligen inte ett Alive-box, utan det började som ett projekt för Dress to Kill. Men det var materialet som sen styrde om dem, vilket i sin tur gjorde att det var 2 boxar. Men för den som lyssnar riktigt noga på Three Sides of the Coin-podden hör nämligen att ett utav projekten kommer att vara The Elder. Eller snarare, man avskrev inte The Elder. Och vad betyder det? Att det blir en The Elder-box. Blir jag glad? Absolut. Blir ni glada? Ja, jag hoppas verkligen det. Men jag säger bara en sak. Just a boy. Och sen så var det juridik. Förra veckan så pratade vi om Gene Simmons. Han stod i senaten och krävde betalning för radiospelningar. Den här veckan så fick vi förstå varför han var uppe i senaten. För det hände någonting i Londons rätter. Nämligen en dom som föll över Jimi Hendrix gamla bandkamrater i Jimi Hendrix Experience. De dog nämligen helt utfattiga. Och deras familjer, de får absolut 0 kronor utav Sony för att de förlorade rättegången i England. Och systemet i USA och England är trasigt. I Sverige så har vi något som heter SAMI, vilket gör att artister som får sin musik spelad på radio får betalt. Vilket de inte får i USA och England. Sen så går vi vidare till den stora jubilaren, och det är Peter Criss som fyller 80 år. Och han firar det förstås med en ny platta som kom den 19. Och vill ni köpa skivan fysiskt för att det verkar vara en bra idé i sammanhanget, då vänder ni er till Bengans, alltså postorderfirman i Göteborg. De har fått någon slags Europarätt på den här. Många undrar, kan man hitta den här strömmande? Jajamän, det kan man om man går till Bandcamp. Där kan man strömma den. Men du kan inte köpa den digitalt. För man har gjort en ovanlig grej. Man tar nämligen $1,000 för att ladda ner skivan högupplöst. Så att den säger, köp den fysiskt eller lyssna på den strömmande på Bandcamp. Och vad har vi mer för någonting? Jo, så har vi skivsigneringen som vi redan har tipsat om. Och ja, han verkade ung och pigg och hurtig igen. Ett litet tv-tips för er som har tillgång till amerikanska tv-kanaler. Den 23 december klockan 20 Eastern Standard Time, vilket innebär 02:00 på julaftonsmorgonen. Lagom tills, jag ska berätta mer om det sen. Men lagom tills ett program tar slut så börjar nästa. Så på CBS-kanaler så kan ni se Kennedy Honor Awards. Och där kan ni också få se för första, troligen enda gången, Cheap Trick spela under en Kiss-logga och dessutom framföra Rock'n'Roll All Night. Så att vi får höra mer om det till nästa Bandjournalen. Men vad gör vi mer? Ja, vår huvudpunkt på Let Me Know Podcast är ju inte Bandjournalen, utan det är de poddarna som vi gör varje fredag klockan 06:00.
den här fredagen var lite ovanlig för vi hade ingen podd klockan 06.00 utan vi hade en livepodd på kvällen. Och den handlade ju förstås om vad då tror ni? Jo, den handlade om Alive som vi höll på med i 3,5 timme. Och den ligger uppe och den var populär. För när jag spelade in det här så hade vi mer än 1100 tittare bara på videon. Och den finns nu även på Spotify. Och har vi med? Jo, sen förstås så min julkalender rullar ju på. Eller är det? Nej, det är ju Let Me Knows julkalender. Det är bara att jag råkar vara med i den och det är min hjärna som ni får gå in i och se alla mina tokiga tankar. Men det som vi har avhandlat i veckan som har varit, det är de hutlösa priserna på Plektrum, Gerillakonst på Globen och sen förstås, vad hände egentligen den där kvällen den 21 november 1975? Allt det här får ni reda på om ni kollar på Let Me Knows julkalender som håller på till den 24. Och sen så ska vi ta en djuptitt i Bernts heta vax. För nu börjar det hända saker igen. Och självklart det som har spelats mest hos mig, det är från Bandcamp. Det är Peter Criss nya skiva. Marco Rovinen har den, många andra har den. Ni som har beställt den i god tid ifrån Bengans. Jag tänkte att det där löser sig. Men är det hårdrock som man har hävdat? Nej, det är det inte. Men det är bra skjuts i grejerna. Man kan kort och gott säga att det är Peter Criss som har kul med sina kompisar. En annan 50-åring som har kommit ut igen och som jag lyssnar för första gången väldigt mycket på, det är Pink Floyds Wish You Were Here. Och det roliga är att den släpptes 2 dagar efter Alive 1975. Alive kom den 10 och den här kom den 12 september. Jag har haft den här ända sedan 75. Varför har jag inte spelat den? Jag har ingen aning. Men ljudet på nyutgåvan den är ett fantastiskt. Det är många intressanta riff. Det är djupa texter och ett absolut måste för allas öron. Ytterligare en platta som jag spelar just nu, det är David Byrnes Who Is The Sky. En glad överraskning, det är peppigt, det är trevligt och det är smart. Låtar som till exempel My Apartment Is My Friend. Ja, man blir inte ledsen om den heller. Så man kan kort och gott säga att David Byrne är en unik röst i bruset. Och sen förstås så har vi ju Kiss Alive. Den har ju varit där nu ett tag och snurrat. Först digitalt och nu fysiskt. Det går ju liksom inte att tröttna. Men det var allt för nu. Vi syns igen snart. Var rädd om er och god jul!